Ja, Stockholmsbörsen fortsätter sin resa neråt och även Wall Street ser ut att öppna neråt. Välkommen till Börskoll. Och det blir inflationsbonanza i dagens program. Robert Bergqvist är här och berättar om dagens besked från Europa och USA. Och så blir det såklart lite rapportsnack, bland annat en intervju med Exanos vd som precis i detta nu släpper sin rapport. Och en intervju med en av Sveriges startup-exporter på andra sidan Atlanten. Ja, men vi börjar i inflationssiffrorna och därmed välkommer jag SCB seniorekonom Robert Bergqvist. Välkommen. Tackar. Jag ska bara dra siffrorna väldigt fort här. Då har vi alltså både fått europeisk inflation och amerikansk inflation här idag. Den europeiska trillar in lite över väntan och inflationen där landade på 2% över september siffra på 1,7%, även över prognoserna på 1,9%. I USA landar PCE-inflationen däremot som väntat på 2,1%, en nedgång från 2,3% månaden innan. Ja, nu när vi har de här siffrorna, Robert, framförallt den europeiska inflationen kanske var lite hetare än väntat. Vad tänker du? Nej, men det stämmer. Det blev lite högre än förväntat. Sen är det som så att just nu så har vi ganska mycket osäkerhet vad gäller energipriserna och det kan slå igenom då. Så jag tycker att man ska fånga den stora bilden och det är ju fortfarande att vi har en inflation som är på väg ner. Och att det här öppnar upp då för centralbankerna att kunna sänka räntorna ytterligare då. Förutom då, inflationssiffrorna är jätteviktiga då. Vi har fått arbetsmarknadsdata också idag och vi har också fått lite BNP-statistik här under veckan. Och det är fast lite starkare än väntat. Så att det är inte så att vi har någon typ av kollaps i liksom europeisk ekonomi. Så att det här kan ju ge en del inflationsrisker på lite sikt. Då. Så att, ja, vi får ju se hur centralbankerna tänker här framöver. Ja, innan vi går in på centralbankerna så tänkte jag att vi har ju liksom pratat nu den senaste månaden. Det känns som att liksom konsensus har varit att inflationsrisken är lite överspelad. Men nu när vi får kanske lite hetare på vissa håll inflation samtidigt som det känns som att vi har vissa liksom potentiellt inflationsdrivande event här i höst. Vi har ju sett de här naturöversvämningarna, det är orkaner, presidentval, tullkonflikter. Kan inflationen liksom göra comeback här i höst? Nej, men alltså, det finns ju absolut risker och det kommer ju inte heller vara någon liksom rak sträcka mot en väldigt låg inflation utan det kommer alltid bli bakslag. Men jag tycker det är viktigt också att komma ihåg att nu börjar vi prata tiondelars avvikelse från förväntningsbild eller från inflationsmålet. Vi kan backa bandet 2 år och då pratar vi nästan procentenheter så nästan avvikelse. Så att det är väldigt små förändringar som vi pratar om. Utan återigen, den stora bilden det är att vi har en situation där inflationstrycket är på väg ner. Och vi har ju också överlag en liksom, ekonomisk tillväxt som håller på att bromsa in. Och det kommer också att ge ett lägre inflationstryck framöver. Men jag håller helt med om att alltså, vi har en situation där det kan bli bakslag. Och jag tror för centralbankerna då, för att liksom se liksom konturerna av det som är viktigt, då är det att fokusera på inflationsförväntningarna. Det vill säga att, ja, men säg att energipriserna skulle gå upp på grund av någonting som händer då i Mellanöstern. Då är centralbankerna måste ju fundera på, ska vi då börja höja räntan om energipriserna går upp? Om inflationsförväntningarna börjar stiga samtidigt, det vill säga att vi börjar tro på mer inflation framöver, då är det en varningsklocka för centralbankerna. Men om det är som så att energipriserna stiger men inte inflationsförväntningarna, då kan centralbankerna sitta lugnt i båten. Ja, vi ska prata mer om vad centralbankerna bör göra och inte. Men jag tänker på nu när du pratar om inflationsförväntningarna så har vi ju idag på di.se så såg jag att det var en artikel där jag tror att det var Swedbanks prognoschef som pratade om just inflationsförväntningar och att svenska hushåll tror att det är otroligt mycket högre inflation än vad det faktiskt är. Kan det ställa till det liksom framöver? Nej, det tror jag inte. För att det är ganska intressant. Jag har ju hållit på med prognoser nu i 36 år. Det är ganska lång tid. Och jag kan bara notera, både när man pratar med de som är liksom lite proffs och på det här med att göra prognoser, men också liksom i vänskapskretsen. Det är alla som säger att det här inflationsmåttet stämmer inte. För min inflation är mycket högre. Och jag tror att det här beror på att, ja, men det jag ser ju själv när jag går i en affär, jag registrerar ju prisuppgångar, men kanske inte prisnedgångar. Så därför tror vi alla att inflationen egentligen då är högre. Så det tror jag speglas i det här. Men
I ett läge då där vi alltid kan få ett konstant fel och vi alltid tror att inflationen ligger på höga nivåer, då är det viktigt att titta på förändringarna kanske från en månad till en annan för att se då om den höga nivån liksom rör sig uppåt eller neråt. Men kanske inte lägga för mycket vikt just den faktiska siffran. Intressant. Nu går vi in på det här som jag har bollat upp för. Alltså centralbankerna, det är det som man vill veta vad de ska göra framöver. Det IS Viktor Munkhammar skrev apropå de här europeiska inflationssiffrorna att en dubbelsänkning från ECB skjuts på framtiden eller liksom ligger längre bort nu. Håller du med om det? Ja, men det gör jag. Liksom, det finns en, nu kommer det ju dröja ett bra tag innan vi har nästa räntebesked. Det är alltså i december för Europeiska centralbanken. Så vi kommer få nya inflationsdata. Och så här. Men jag kan ju tycka att det som är viktigt för centralbankerna nu, det är att tror centralbankerna att man har klarat inflationskampen, det vill säga inflationen kommer varaktigt när man tittar framåt ligga på ungefär 2%, alltså normal inflation. Då ska vi också ha en normal styrränta. Och då är frågan, vad är en normal styrränta? Och tittar man då på Europeiska centralbanken eller på Riksbanken så är den nära 2% eller strax över 2%. Så att bilden vi har det är att räntorna ska ner till någonstans kring 2%, lite drygt 2%. Sen behöver man inte rusa iväg. Mitt budskap har ju varit till Riksbanken då att ja, men jag tycker att de ska sänka räntan, man ska peka med hela handen, räntan ska ner. Men gör de här sänkningarna då skyndsamt men med förnuft. Och vi har ju själva en prognos att Riksbanken nu nästa vecka ska sänka med 0,5 procentenhet. Och det är många andra banker som också har det. Det man kallar för en dubbelsänkning. Det är det man kallar för en dubbelsänkning, ja. Precis. Men jag kan ju tycka då att alltså, vi kan få en övertro på vad 0,5 procentenheter sänkning då faktiskt då ger för svensk ekonomi eller för liksom inflationen. Jag tror att det där överdrivs. Utan återigen, den stora bilden måste liksom bekräftas. Så att vi ska ner med räntan för vi har en inflation som har normaliserats. Mm. Nu pratar vi om europeisk och liksom svenska centralbankerna. Vi får inte glömma liksom den amerikanska centralbanken och de här inflationssiffrorna vi fick idag. Som sagt, de kom ju in rätt in line, närmar sig centralbankens mål på 2%. Och vi har inte fått några riktiga marknadsreaktioner. Så det får väl sägas en bra siffra då. Absolut. Nej, men det var ju väldigt nära förväntan. Och jag tror att det finns en viss tolerans för att det kan bli vissa avvikelser då. Mm. Men alltså, det är ju en utmaning för amerikanska centralbanken. Och jag tror ju... Nu har jag inte lyssnat på alla de här diskussionerna. De kan man inte få sitta med på mötena som amerikanska centralbanken har. Men jag tror att de ångrar lite att de inledde den här räntesänkningscykeln med den här... Alltså att gå med 0,5 procentenheter. För det normala tycker jag det är att man går med 0,25 procentenheter. För sen har vi ju sett då, att ekonomin är ganska stark. Mm. Nu får vi se. Vi har nya data då. Det går ju veckorna så eller fort här. Men imorgon har vi nya jobbdata i USA som kommer bli jätteintressanta. Ja. Och sen har vi en jätteviktig händelse nästa vecka, amerikanska valet, som också kan ju drastiskt ändra liksom landskapet också för penningpolitiken. Men jag tror att alltså, det som centralbanken kommer göra nästa vecka, amerikanska centralbanken, det är att de kommer att sänka räntan med 0,25 procentenheter. Så det finns det utrymmet. Sen är frågan, hur mycket kommer man sänka räntan framöver? Och det kommer delvis att avgöras vad som händer då med amerikanska valet och vem som vinner valet då. Mm. Vi pratade lite om du sa det här med vi pratade om europeisk och nu backar vi till Europa igen att liksom starkare tillväxten väntat och vi hade fått lite arbetsstatistik också. Dina tankar om den? Jag såg bara att Sverige är ju fortfarande i topp gällande arbetslöshet. Mm. Jag tycker ju på sätt och vis det är väldigt bra att euroområdet visar då ekonomisk styrka för att Sverige är ju väldigt beroende av att vi har en god ekonomi också ute i Europa. Och är det så att vi har en låg arbetslöshet. Vi har alltså den, om jag nu noterar rätt här, men alltså den lägsta arbetslösheten någonsin i euroområdet ska jag säga då, på 8,3%. Och det här ger ju hushållen en trygghet, det ger dem en framtidstro, det ger dem konsumtionskraft. Så här, det här är väldigt bra då för Europa. Men sen finns det ju risker med att det här
också kan ge oss vissa inflationskrafter. Jag är ändå inflationsoptimist. Jag tror att inflationen ska ner. Mm. Så att det här inte äventyrat eller att den europeiska centralbanken inte ska kunna sänka räntan. Mm. Men det finns, och du var själv inne på det tidigare, det finns ju risk för bakslag. Mm. Så vi får se vad som händer. Vad ser du som den största risken just gällande inflation, även om du är optimist då? Ja, men precis. Jag ser liksom den stora underliggande trenden som faktiskt då ger inflation, det är det vi brukar kalla för den här geoekonomisk fragmentering, det vill säga världsekonomin håller på att glida isär. Mm. Många företag funderar på, ska vi flytta verksamheten från Kina kanske till Vietnam, Indien eller Europa? De här kostnaderna kan ju också ge då inflation. Så att det finns en underliggande trend för högre inflation då. Och sen är det ju då det som händer i Mellanöstern då med energipriserna som skulle kunna gå upp ganska kraftigt. Jag är lite förvånad över det här allvarliga säkerhetspolitiska läget som vi har sett då, eller ser i Mellanöstern. Men vi ser väldigt liten effekt på energipriserna. Mm. Det är ju bra utifrån ett inflationsperspektiv, men det finns en risk att om det eskalerar ytterligare att det här kan ge mer energiprisinflation och därmed då skapa en allmänt högre inflation. Och du var inne på det själv, alltså det här vårt största event kanske för hela året men också för nästa vecka, alltså det amerikanska presidentvalet. Kan de olika potentiella utfallen ha olika effekt på inflationen? Det tror jag absolut. Mm. Och då är det då Kamala Harris, Demokraterna då, där tycker vi att det blir lite, om man får kalla det då, business as usual. Det blir en förlängning av då Joe Bidens då ekonomiska politik. Och det kommer, jag tror inte att det här kommer ändra på något drastiskt sätt de ekonomiska kurvorna för USA. Och det betyder inte att det här är dålig politik, utan det är en ganska så här, förutsägbar politik. Och det är också ganska bra att vi får en viss förutsägbarhet då. Mm. Trumps politik, så är det ju som så att framförallt då tullarna som man ska genomföra, det kommer att höja kostnaderna och det kommer också, tror jag, driva upp då inflationen. Mm. Och sen är det då skattesänkningar som man vill genomföra. Han vill också då egentligen då kasta ut migranter som har kommit in. Det kommer att göra arbetsmarknaden ännu hetare än vad den är och därmed så får det också ökade inflationsrisker på grund av högre inflation eller högre lönetillväxt. Mm. Så att jag är rädd för att en Trump-politik kommer att leda till att vi får ett generellt sett högre ränteläge i USA jämfört med någon typ av grundscenario som vi har då. Mm. Mycket intressant. Det här kan vi prata hur länge som helst om. Men jag får tacka dig för nu, Robert Bergqvist, för att du var med oss här. Och vi ska gå vidare till nästa gäst som är med oss på tråden. För det är nämligen så att under tiden vi har stått och pratat här har verkstadsbolaget Exano kommit med rapport. Och det justerade rörelseresultatet minskade till 27 miljoner kronor. Och även omsättningen såg ett mindre tapp och den justerade rörelsemarginalen landade på låga 3,6%. Och nu har vi med oss vd Lennart Persson. Välkommen. Tack så mycket. Ja, ni har sett utmaningar under det här första halvåret. Har dessa bestått även i det här kvartalet? Ja, vi har ju haft som sagt varit utmanande år som har intensifierats under det tredje kvartalet. Marknadsutvecklingen är väl mer återhållsamt än väntat. Vi har haft minskade volymer i samtliga affärsenheter. Och det som påverkar oss mest faktiskt är den affärsenheten Industrial Solutions. Där vi har haft en organisk minus 15% organisk tillväxt på året. Och något mindre under kvartal 3. Och de två övriga affärsenheterna likvärdigt med en organisk tillväxt på minus 6. Och totalt sett 11%. Så det har varit ett utmanande år för oss och lite extra under kvartal 3. Kan man liksom peka ut några särskilda faktorer för den här vikande lönsamheten? Ja, om man tar lite grann, vi har ju tre affärsenheter då och den största affärsenheten Industrial Solutions så ser vi då, det är ungefär 60% utav vår omsättning. Där ser vi att fler projekt än normalt skjuts på framtiden, alltså det förskjutningar eller inte utav stoppas. Det gör ju såklart att vi har ju fått fortsätta att reducera personal, men vi jobbar ju då kontinuerligt med att kompensera det här volymtappet som är för att ge oss in på nya marknader. En relativt stor andel av vår verksamhet är automationsprojekt i livsmedel och dryck. Dels till förpackningstillverkare men även de som fyller förpackningarna.
Det är, i den här enheten så är vi väl marknadsledande i världen inom automation till, just till lock, till dryckesburkar, men även den stora på burksidan. Och pandemi, under pandemiåren så skedde det mycket stora investeringar i ny kapacitet här. Vilket då har betydit att det har blivit, sen kan man säga 2022 började väl indelas med en lägre investeringstakt och den underliggande börsförsäljningen ökar och inte i den takten som det var kanske under pandemiåren då, men det är väl tillbaka på samma tillväxtnivå som innan. Det finns alltså en överkapacitet här helt enkelt. Vi ser ändå att flera av våra kunder börjar röra på sig igen, så att det är väl det är den största påverkan på oss egentligen. Mm. Alltså generellt sett tänker jag med ett, liksom en vikande efterfrågan, och du pratar själv om överkapacitet. Hur stor är den för företaget nu, och liksom, finns det möjligheter att liksom, minska kostnadsbasen på något sätt för att liksom, komma i kapp med den här eller komma till bukt med överkapaciteten? Ja. Nu är det våra kunder som kanske har den stora överkapaciteten, men vi har ju det också naturligtvis. För när vi driver projekt som vi gör här så är det en svår balansgång. Dels såklart när projekterna som vi har haft nu under perioder har blivit en del stopp. Det har varit olika skäl under pandemidelen. Så framförallt indelen av 2022-2023 så var det komponentbrister som hanterade. Vi har alltid utmaningar kring det då, att kunna balansera det, och vi har successivt minskat våra kostnader under året. Men under tredje kvartalet där så har vi gjort lite större drag och håller en del omstruktureringskostnader, vilket vi normalt sett inte brukar ta sådana här stora grepp som vi gjort nu. Vilket betyder att vi ser ju att både fjärde kvartalet och inledning på nästa år kommer bli tufft. Man kan väl säga generellt sett i alla våra tre affärsenheter så har vi aldrig haft så mycket förfrågningar. Och offertstocken framförallt, eller våra offertstockar kring Industrial Solutions är ju, jag har varit i koncernen i 26 år och de senaste 10 år som vd har jag aldrig sett så stora underliggande efterfrågan, men det är en avvaktande och beslutsprocesserna tar lite längre tid än normalt. Och vad tror du att de väntar in då? Är det räntesänkningar som de flesta nämner? Ja, jag tror faktiskt att det är såklart både lägre inflation då som vi bara ser och lägre räntenivåer. Det kommer förbättra affärsförutsättningar, och det är lite, vi ser det nu och vi har sett en viss förbättring kring orderingången den senaste tiden generellt sett och i alla tre affärsenheterna. Men vi är någonstans, tror jag, i Exana, vi är någonstans mitt i den här omställningen som det är, så att jag tror att vi kommer ha ett några utmanande kvartal framför oss fortsatt. Men nu har vi då som sagt tagit lite större grepp kring kostnadssidan. Och det måste man då tajma in i den här projektdelen då, så att vi fortfarande klarar av att göra goda leveranser. Ja. Du pratade mycket om er affärsenhet som inriktade på lock och burkar och så. Mm. Jag tänker, ni har väl också exponering mot fordonsindustrin. Hur utvecklar sig efterfrågan där? Ja, vi har ju det framförallt då i den affärsenhet som heter Industrial Products. Där har ju, den är väl som flera andra, den är väl neråt en del. Och vi har under året, och vi kommer väl fortsatt tittat över en del av kontrakt som vi har till fordon. Och vi har faktiskt avslutat, då är det inte lyckats att kompensera med de priserna som vi önskar. Och vi kommer fortsätta med det framöver och göra en omställning där mot andra branscher och geografier helt enkelt. Men totalt sett så är det ungefär 10% av omsättningen i koncernen då som är mot fordonssidan. Men vi har väl en strategisk roll att försöka successivt minska den andelen. Mm. Ja, Lennart, jag får tacka dig så mycket för att du var med oss i Börskoll. Tack så mycket. Ja, Stockholmsbörsen är ner för tredje dagen i rad. Storbolagsindex OMXS30 är ner drygt 0,8% och breda index ner 0,6%. H&M faller mest bland storbolagen, ner drygt 4,6% sen analysfirman Redburn sänkt sin rekommendation för modejätten till sälj. Samtidigt sänks riktkursen från 160 till 125 kronor.
Och i nyhetsflödet har vi en rad rapportreaktioner att gå igenom. Även Paradox faller på sin rapport. Spelutvecklarens vinst ökade kraftigt under tredje kvartalet, men inte lika mycket som analytikerna hade räknat med. Det här kvartalet ska man väl sammanfatta lite som ett mellankvartal med egentligen inga stora releaser, och då blir det heller inga stora det slår inte något håll egentligen förvåningsmässigt. Så att, vi är relativt nöjda. Bra kassaflöden också. Vi kommer att se väldigt fina kassaflöden de kommande kvartalen nu när vi har gjort stora investeringar i produkter och sitter lite grann i sluttampen på några av våra större projekt. Ja, och även konsumentvarubolaget Humble Group backar på sin rapport som innehöll 9% tillväxt i omsättningen och 11% tillväxt i det justerade EBITDA-resultatet. Ser här att den backade inledningsvis men nu har vänt till plus. Och enligt bolaget så har även det viktiga fjärde kvartalet haft en positiv start. Och även fastighetsbolaget John Mattsson har kommit med rapport. Bolaget ökade förvaltningsresultatet och driftöverskottet under tredje kvartalet och aktien stiger något. Och så Fingerprint Cards som är ner på en rapport som visade en större förlust jämfört med för ett år sedan. Så ska vi även komma med en liten uppdatering kring Northvolt. För enligt källor som DI har pratat med så öppnar bolaget nu upp för kinesiska ägare. Något som kan uppfattas som ett hot för att sätta press i de pågående förhandlingarna om nya räddningspaket enligt de som DI pratat med. Batteribolaget själva duckar frågan. Och så ska vi även passa på att berätta om DI:s program Mitt i bruset som den här veckan har varit på andra sidan Atlanten för att träffa den onoterade preventivappen Natural Cycles och deras grundare Elina Berglund. Och bolaget sneglar mot börsen. Ja, du nämnde ju det här att ni faktiskt tog in 500 miljoner tidigare i år. Och då kom det också om att ni siktar på börsen. Det tycker ju Dagens Industris tittare och lyssnare är extra roligt. Varför det? Ja, det kanske var lite fritt tolkat. Men ja. Vi tog mycket riktigt in en runda i maj. Och våra nya investerare som har kommit in, de ser att vi nu ska jobba hårt att växa i 3 års tid. Och sen ska vi ha någon slags exit. Sen vare sig det blir börsen eller någon annan typ av exit, det får vi se och det kommer bestämmas beroende på vad som är bäst för Natural Cycles och våra planer också framöver efter de här 3 åren. Men börsen är en möjlighet. Mm. Men verkar ju växa väldigt snabbt så det kanske går ännu snabbare, vi får se. Ja. Och bland svenska ägare finns ju då EQT Ventures men även Bonnier Capital som för transparens skull ska man också säga då att Bonnier Capital är samma ägare som DI. Men det här nya kapitalet då, vad går det till? Ja, det går till, vi är ju lönsamma men vi har identifierat några områden vi vill investera extra i. Bland annat så att växa mer globalt, så som jag nämnde så går det väldigt bra i USA och generellt på våra engelskspråkiga marknader. Men vi är ju certifierade i hela Europa. Det finns massa länder vi inte ens har lanserat i. Samt också Australien, Sydkorea, Singapore och Kanada sedan i början av året. Man måste ju fokusera som bolag, men vi känner att med det här extra kapitalet kan vi släppa lite på fokuset och också börja satsa lite mer på att växa mer globalt. Sen så vill vi fortsätta med att innovera inom kvinnohälsa. Ja, det är inte många rus på Stockholmsbörsen denna dag, men ett av veckans rapportrus på Wall Street är sociala mediebolaget Reddit. Bolaget redovisade häromdagen en rapport som var bättre än väntat och samtidigt flaggar bolaget för en ännu bättre utveckling under fjärde kvartalet. Dagliga aktiva användare globalt steg med 47% i kvartalet och resultat per aktie uppgick till $0.16. Mycket över den väntade förlusten på $0.07 per aktie.
Saab faller tillsammans med en rad andra försvarsaktier på uppgifter om att ett fredsavtal i Ukraina närmar sig. Det är den ukrainska presidentens stabschef som enligt Bloomberg säger att landets fredsplan skulle kunna inkludera initiativ som har lagts fram av länder som Kina, Brasilien och Sydafrika. Ja, hörni, den här veckan, den här dagen och den här sändningen börjar gå mot sitt slut. Men det är ju en dag imorgon också, inte mindre än en fredag. Och vi ska gå till Noel Hermansson i studion för en uppdatering kring morgondagen. Det blir en tung fredag på många sätt och USA kommer att stå i fokus både på rapportfronten och makrofronten. I USA så släpper nämligen oljejättarna Chevron och ExxonMobil sina rapporter för det tredje kvartalet. De här bolagen påverkas mycket av oroligheterna i Mellanöstern. Senast i helgen, efter att Israel inte attackerat Irans oljeproduktion, föll oljepriset tillbaka rejält, vilket också sänkte de amerikanska oljejättarna. De två bolagen har utvecklats på ungefär samma sätt fram tills årsskiftet 2023, då ExxonMobil drog ifrån. Och vid det förra rapportsläppet så var det just ExxonMobil som slog förväntningarna gällande vinst per aktie, medan det motsatta inträffade för Chevron. Den största makrohändelsen kommer först klockan 13:30 då nya NFP-siffror presenteras. Förra gången kom siffran in hela 80% över förväntningarna på 254 000. Jag ska säga det också att igår så kom ADP-siffrorna, alltså den privata sysselsättningsstatistiken, in en bra bit över förväntningarna på 233 000. Marknaden räknar i alla fall inte med att NFP-siffran kommer vara lika stark som förra gången, utan att den kommer falla tillbaka till 115 000 nya jobb utanför jordbrukssektorn. Med undantag för april i år skulle det i så fall vara den svagaste siffran sedan pandemin. I samband med NFP-datan så får vi också siffror över den amerikanska arbetslösheten som nu väntas minska marginellt till 4,1%. När vi nu ändå är inne på USA ska jag också nämna att det kommer färska ISM-siffror. I år har tillverkningsindexet överstigit tillväxtgränsen på 50 enbart vid ett tillfälle. Förra gången kom man in på 47,2 och man förväntas hamna någonstans där nu också. Även här i Sverige så får vi in inköpschefsindex från tillverkningsindustrin. Som ni ser så är det lite mer positiva tongångar bland inköpscheferna i Sverige och siffran har varit över 50 flera gånger i år. Sist kom man in på 51,3 och en prognos från Trading Economics spår att inköpscheferna kommer fortsätta vara positiva. Man räknar med att siffran nu kommer in strax under 52. Det kommer också inköpschefsindex från Norge och Kina. Och sen får vi komma ihåg att Stockholmsbörsen stänger tidigare på grund av halvdag. Mm, härligt med halvdag imorgon alltså. Nu börjar den här sändningen som sagt gå mot sitt slut. Jag får tacka så mycket för att ni tittade och glöm inte att titta på Börsmorgon imorgon igen. Ha det så bra. We'll be right back.